Ted May. Så det bort. Åh, fin korg. Nej. 1976 är dörren byggt. Jag undrar om det här inte har varit en Söderlund. Jättesällsynt generisk märke. Hydraulik. Nej, Traction. Är det hydraulik? Traction. Lean. Hydraulik. Vanlig mat. Sedan på Magnus. Och sen åker vi till Liljeholm. Jag hade följt med om den här som original. Hej då. Det var ingen länk, det var boende. Jaha. Man har inte fixat den. Hej. Oh shit, någon som hörde.